Går det? Jo, jag får någon ibland. Jag rätar upp dem. Ja, jag får någon ibland. Och jag har sett så har du huggit ungefär 30 gånger på 5 minuter här. På fan. Det var inte på fejk heller. Ja. Små fisk. Här har varit ett bra betyg. För att få till en silverbuk. Ja, jag fick. Håll still det. Det var guld från början. Ja.